Ben, we're bij de punt van de bovenkant. Ben, we zijn er.
Tre på tävlingar och vunnit samtliga tre. Sen har han även börjat åka lite ramp.
sjunger. Det är stannare liksom. Ja. Så får den sjunga. Och sen är det ju Bennet Lund som släpper. Och sen är det Syskonen Kjetilberg och han har Josefin. Men Josefin kör ju aldrig ned i hittet. Så det kan säga något helt Bennet Lund som tyvärr inte kan ställa upp. Och sen är det ju Emma Larsson som häller. Det är en fin ting.